fråga ord. Kalamai suali. Vad? Che? Var? Kujo? När? Kei? Hur? Cheragam. Varför? Chera? Varifrån? As kujo? Vad? Che? Vad heter du? Esme tu chi ast? Vad heter det på svenska? In chi mishavad be suidi? Vad betyder det? In chi manas? Var? Kujo? Var bor du? Kujo zindegi mikoni? Var ligger affären? Furushgah dar kujo qarar dare? När? Kei? När börjar skolan? Madrasa kei shuru mishavad? När kom du till Sverige? Kei omadi shoma be Suid? Hur? Che raqam? Hur gammal är du? Chand sale asti? Hur många barn har du? Chand ta bacche dari? Hur mår du? Chetor asti? Varför? Chera? Varför gråter du? Chera gerie mikoni? Varför vill du lära dig svenska? Chera mikhoi suidi yad begiri? Varifrån? Ahli kujo asti? Varifrån kommer du? Az kujo omadid?